Hejsan svejsan gott folk, Duno här och idag ska vi spela lite Bloxburg på Roblox. Så vi sätter väl igång med att klicka play här. Och så måste vi välja vårt första hus, det är min första gång jag spelar det här spelet. Så vi kör igång. Det här har vi ett som är gratis, finns det några fler? Ja, de här alternativen kostar alltså pengar. Så vi får börja med det här lilla skruttiga. Det här lilla skruttiga huset här, vi kör på det. Happy Home Roblox, ja men vi provar på det. Så där. Och vad ska vi döpa det till då? Dunos lyra kanske. Sådär. Och så ska vi se. Random plot, antar jag. Okej, det laddar. Sådär ja. Okej. Tjenare. Och man får så här gratis pengar. Väldigt trevligt. Okej, så här har vi vårt hus då. Och det står någon grabb här som vi kan prata med. Hejsan svejsan. Välkommen till Bloxburg. Eftersom du är ny här så vill jag bara säga hej. Okej, hej Tom. Hur mår du då? Tack, trevligt att träffas, okej. Inga problem, är det något du vill veta om det stället? Ja, jag skulle gärna vilja veta lite saker, vi ska se här. Berätta igen om Bloxburg, ja det skulle vara bra att veta. Absolut, Bloxburg är en liten stad i hjärtat av Robloxia. Det är faktiskt en av de snabbaste växande städerna i år. Aha, så du säger det, okej. Jobb, det är en ny dag, dags att skaffa jobb, vill du börja nu? Inte riktigt än. Okej, vad finns i centrum? Så fråga det kanske. Det finns flera olika arbetsplatser och restauranger, som ställen där du kan ha kul eller bara slappa. Ja, det låter ju väldigt nice, okej. Fortsätt. Jag tror att det är allt jag behöver veta. Hej då Tom. Jag vill faktiskt kolla in min nya lägenhet eller hus här. Så jag öppnar dörren. Okej, ja men det här är ett nice litet ställe liksom. Vi har kök och vi har liksom, vad heter det då? Ett vardagsrum. Och sen här så har vi ett sovrum. Vet du med en garderob här. Åh, det här är ju jättetrevligt. Och sen här borta skulle jag säga ett badrum kanske. Ja, såklart. Så man kan gå på toa och sånt om man behöver det. Oj, nej jag vill inte ta en dusch helt plötsligt. Okej, men det här är vårt hem då. Tyvärr så har jag bara 2600 kronor. Så jag kan inte göra så jättemycket än. Jag tror att jag måste gå och skaffa ett jobb faktiskt, som den där skylten sa nyss. Så ja, Tom, vad säger du? Ska vi sticka och skaffa ett jobb? Det låter som en fantastisk idé, Duno. Stick in i staden så kan du hitta ett jobb där. Jag tror jag har kommit fram till staden nu, kolla här. Och där borta är den där damen som jag tänkte följa efter. Och där är en till, vänta, är det damen kanske? Det verkar som att de åker hit till pizzaplaneten. Åh! Det här måste vara stället där man får jobb. Kolla! Pizzaplaneten. Okej, de verkar liksom gå och hämta sina pizzor här bak. Var finns det här? Ja, men kolla här! Det kanske är man kan få pizzabudjobb. Vi provar. Jag blev anställd direkt. Jag behövde gå på intervju eller något. Mycket trevligt. Kan jag ta dem här? Åh, kolla här! Vi har ett pizzabud. Okej, vi ska använda vår moped här. Och så måste vi köra efter pilen. Så man kan bara ta en pizza åt taget. Alltså man vill inte hålla en massa pizzor som det kallar liksom. Jag tror att det här är personen vi ska ge pizzan till. God dagens herrn. Ge pizza. Underbart! Ja, det är det. Okej, perfekt. Vi åker tillbaka till pizzaplaneten då. Den ligger precis här. Och så måste vi ta en ny pizza. Det här är ju riktigt kul. Kolla här. Vi stannar här och så går vi in och så tar vi ett paket. Och sen så ska vi se, vart ska vi åka nu? Den pekar ditåt. Okej, ska vi köra rakt fram? Nej, det kan vi inte göra. Vi måste följa vägen. Man vill inte åka olagligt liksom. Då kanske polisen kommer. Jag tror vi börjar närma oss den som ville beställa pizza. Och de verkar stå där borta. Kolla! Där har vi kunden. Jag är den bästa pizzabudet i hela Bloxburg. Ja men kolla här, nu har vi närmat oss kunden och så ska du få din varma pizza. Varsågod. Strålande, ja. Mycket bra. Okej, de ska åka tillbaka ännu en gång. Vi får bara fortsätta göra så här ett tag och så får vi pengar tror jag. Då var vi tillbaka, dags att öppna en ny pizza. Sådär. Nu ska vi se var nästa kund är. Kan det vara den här mannen som står här? Ja, det verkar vara så. Vill du ha din fräscha pizza? Tack. Inga problem. Du nog levererar. Sådär ja. Och
Okej, vi ska köra en till pizza, så vi tar en till låda så där. Och nu verkar det som att vi ska åka hitåt, så vi får köra runt den här lilla affären här. Så där. Och här tror jag att vi har vår sista kund. Eller inte, nej, det var inte han. Och här har vi vår sista kund för dagen, kolla här va. Tjenare. Och du har sett Batman-tröja, vad coolt. Varsågod. Mm. Ja, jag tycker också det är gott med pizza, nu åker vi tillbaka. Och nu är vi framme igen, så där ja. Så hur avslutar vi jobbet då? Jag vill ju ha pengar nu. Kanske här på inställningar. Nej, det var inte rätt. Menyn då? Oj, det var inte heller rätt. Du lämnade din arbetsplats så ditt skift avslutades. Jaha, och jag fick $163. Det var inte dåligt det. Okej, då är vi tillbaka då. Så ska vi försöka möblera om vårt hus lite kanske. Det är ju rätt skruttigt hus hittills, men jag tror att vi kan få till något kanske. Vi börjar med att ta bort taket. Så där, nu kan vi se in. Frågan är om vi inte ska bygga om hela huset kanske. Vad säger ni? Så vi provar att bygga ett helt annat hus. För det är alltid kul att ha ett hus liksom. Jag tänker om vi säljer hela det här huset, då kanske vi kan bygga ett annat. Vi kör på det. Okej, nu har vi då sålt huset som ni kanske kan se. Och då var det dags för att bygga ett nytt hus. Jag börjar med golvet här, för jag tänker att det blir enklast. Så har vi koll på hur det ska se ut liksom. Så kanske vi går hitåt, så gör vi sådär. Och sen sådär. Så har vi ett fyrkantigt golv ungefär. Oj, sådär. Och så köper vi det. Nej, nu klickar jag fel. Så, perfekt. Där har vi vårt grundgolv till själva ingången liksom. Jag tänker så här, när vi bygger det här huset, då kanske vi kan bygga lite i taget så vi kan så här expandera det. För jag tror inte vi kommer ha råd med så mycket än, för vi har bara $7,000. Och jag tror inte det räcker så jättelångt. Men vi ska prova att bygga så mycket vi kan för stunden. Vi gör så här. Här kan vi ha badrum till exempel. Så kanske vi gör så här. Perfekt. Så, oj. Nej, nej, nu gjorde jag fel. Åh oh, nej. Så där igen, nu har vi lagt ut det i golvet. Och så kan vi ha ett vardagsrum här. Så kanske. Perfekt. Och så kanske ett sovrum här då. Så kan det vara största rummet, för jag vill ha ett stort sovrum. Perfekt. Och så kan vi börja med att måla. Så jag tänker ingången kanske vi kan ha något sorts trä. Kanske så där. Och det där ser snyggt ut. Och så vilken färg. Vi kör med kanske grå. Det ser rätt coolt ut. Oj, nu gjorde jag fel. Vad gjorde jag nu? Aj då, vi får göra så här. Så. Perfekt. Sen badrummet så tar vi såna här golv, för det passar ju perfekt tänker jag. Det är liksom ett badrumsgolv. Sen i vardagsrummet så vill jag också ha trä tror jag. Eller så kanske vi kan ha matta liksom. Vad finns för alternativ här? Finns det någon matta? Ja, här har vi matta, kolla här. Så kanske vi kan ha en liksom röd matta här. Vad säger ni om det? Ska vi prova? Och sen mitt sovrum så vill jag också ha plankor, men jag tänker att vi har lite så här raka plankor på något sätt om det finns. Här typ, så här. Såna, ja här. Här har vi, perfekt. Och så tar vi lite gul färg så där. Okej, okay, så här har vi liksom basen till vårt hus. Då är det dags att börja bygga väggar. Och jag vet inte exakt hur väggarna funkar, men jag hoppas att man kan lägga liksom så det blir olika rum på något sätt. Vi tar och klickar, nej, bygg. Jo, det här. Och så väggar, där. Perfekt va. Och så gör vi så här, vi börjar med att lägga ut en vägg här. Och så gör vi en vägg här. Så en vägg där och en vägg där. Så nu har vi själva ingången där. Sedan måste vi lägga ut en vägg här omkring så badrummet får en vägg. Perfekt. Och så ska vi lägga ett så att själva vardagsrummet får en vägg. Och sist men inte minst mitt lilla sovrum då. Och sen det här bak får jag nog lägga till ett kök senare. Men för stunden så provar vi på det här. Och nu behöver vi nog dörrar. Så vi ska se där dörrar. Så vi har en ytterdörr först, och då tänker jag att vi har en med så här fönster, för det ser ju coolt ut. Det ser väldigt vackert ut. Så vi sätter den typ där. Sen inomhus kan vi ha lite så här stängda dörrar så det ser lite mer naturligt ut. Så jag tänker här till exempel, så sätter vi ut en dörr där. Och så sätter vi ut en dörr där. Ska vi sätta rätt mitt emot kanske? Ja, det blir bra. Så där. Finns det några öppna dörrar? Ja, det gör det. Perfekt, kolla här. Jag tänker rätt in till sovrummet kan vi ha så här, så man bara kan gå rätt in liksom. Det blir väldigt bra. Och sen, finns det fönster så skulle du veta, ja såklart det gör. Så kan vi sätta upp lite fönster här också.
Vad har vi för fönster? Vi har sådana här. Ja, vi provar på. Sätter ut sådana. Och sen vill vi ha ett rätt stort fönster vid mitt sovrum, tänker jag. Kanske till och med flera. Ska vi prova på det? Vi gör så och så. Det ser bra ut så där. I badrummet behöver vi inga fönster såklart, men i själva vardagsrummet kan vi ha ett så här runt fönster. Jag tänker om vi sätter soffan där omkring. Så där ja, och nu måste vi färga till det här. Så jag tänker ytterväggen får nog vara så här material, eller finns det för andra? Kolla, det där såg ju vackert ut med så här sten. Och jag tror att det var så här man gjorde, man kopierar över. Så kan man få hela väggen liksom gjord direkt genom att bara klicka så här. Perfekt. Så då har vi då målat hela ytterväggen så där. Då är det dags att börja inomhus. Jag tänker i vardagsrummet så kan vi ha en lite gul tapetfärg kanske. Det finns ju så här olika tapeter, kolla här. Det kanske skulle matcha med rosa, tänker jag. Vi kör på det. Prova på rosa här. Så är vi så här. Så hela vardagsrummet blir rosa, eller ingången blir rosa. Och sen här inne då, det här är ju då vardagsrummet. Vi tar såna här tapeter och skriver de blåa. Ja, kolla där. Det är jättefärgglatt och vackert. Så där ja. Och sen mitt vardagsrum, då tänkte jag att jag skulle ha röda väggar. Så där. Och så ska vi se, vad finns det för tapeter? Åh, de där var ju fina. Jag tror vi kör sånt hela vägen runt här. Så där ja. Och så sist men inte minst så ska vi göra badrumsväggarna. Och vad kan man ha i ett badrum då? Det finns ju såna här. Det ser bra ut. Och sen helt vitt kanske. Kör på det. Okej, då har vi då fixat till alla rum så här. Jag tycker det blir jättevackert. Och nu borde vi börja möblera om här inne. För vi har ju inga möbler ännu. Jag tycker vi börjar med hallen då, eller utgången så att säga. Och så ska vi se vad vi kan göra här. Okej, så till att börja med ska vi lägga ut en liten stig här så man kan gå in i huset. Oj, så där. Perfekt ju. Och sen så ska vi se här i ingången så måste vi ha något som är liksom typ en så här klädställning liksom. Finns det sånt? Vi får kolla in helt enkelt här. Ja, dekorera. Sådär ja. Förvaring, ja. Det är det vi behöver. Och här har vi ju en messy clothing rack. Det är inte riktigt det jag försökte ha. Jag vill ha liksom där man hänger hattar och grejer. Här, kolla här. Här har vi en sån. Okej, vi sätter den där. Så nu har vi där man kan hänga upp så här jackan och sånt. Och så kan man ha en välkomstmatta. Sådär. Vad mer behöver vi? Jag tror att vi ska färga om golvet faktiskt. Det ser lite tråkigt ut när det är grått. Så vi gör så här istället. Och så ska vi göra om väggarna också. För de ser också lite tråkiga ut. Vi kör på grön färg. Okej, det där blir faktiskt bättre. Nu ska vi se då. Vad ska vi mer lägga in här inne då? Jag vet inte riktigt vad man brukar ha i en hall. Man kanske har så här en bokhylla kanske. Vi kan ju ta det. En bokhylla och så sätter vi den. Ja, det finns två olika. Vi tar den här. Och sätter vi den här emot. Kan jag göra så det blir lite så här mindre. Sådär ja, ja ja. Nu kan vi sätta den mot väggen. Och så ska vi köpa en likadan bokhylla fast utan böcker. För att få det liksom matcha in liksom. Så det ser ut som jag har flera möbler. Kolla där. Sen tänker jag att vi har en liten knapp här på kanten. Sådär, så vi kan ha lampor. Och på tal om lampor så måste vi nog skaffa sådana också. Kolla, nu blev det väldigt ljust här inne. Det är det vi vill. Och sen ska vi ha lite annorlunda saker i de andra rummen, tänker jag. Jag vill inte ha samma lampa överallt. Så i mitt rum kan vi ha sådana här lampor. Sätter en kanske så där. Och sen en också där. Då vill vi lysa upp hela det rummet. Och så behöver vi en knapp till den. Och så behöver vi också en knapp till det här rummet. Och så i badrummet också. Så vi har alla dem på plats. Och så kan vi sätta ut en sån här i badrummet. Det där lyser upp perfekt. Och en sån här stor lampa i vardagsrummet, tänker jag. Kanske två så där. Så då har vi alla lampor på plats. Nu borde vi skaffa ett tak, för vi har inte ett tak än. Kolla här, vi har flera olika designer på taket. Jag tänker att vi kör med ett sånt
sånt här tak. Och då måste vi också göra så här. Och så sätter vi ut en punkt där, en punkt där, en punkt, oj, där och en punkt där. Ja, det där blir perfekt. Och så köper vi det taket. Och så måste vi färga till det. Vad ska vi ha för färg på det här taket? Det där blir perfekt, kolla. Och så gör vi så här att vi sätter ut sten här. Och då tror jag faktiskt att vi har satt upp ett helt perfekt tak för vårt hus. Ja, kolla här. Det blir jättebra. Okej, då ska vi sätta ut en soffa då. Så vi kan ha och sätta upp en tv sen. Så vi sätter ut den där. Och sen tror jag, ja, det finns ju en pall här också som passar perfekt till soffan. Så vi sätter den bredvid. Vi gör så här. Eller kanske framför så här fotstöd. Det blir skönt att ha. Men jag sätter bara ut en, för jag tänker att vi kan ha ett bord bredvid. Så vi sätter upp ett bord här. Ska vi ta och sänka så där. Kör med det där bordet istället. Och sen behöver vi också ett bord till själva tvn. Vad finns för tv-bord då? Där hade vi en. Perfekt. Sen behöver vi själva tvn. Den här kostar $900. Det har vi inte råd med, för vi har bara 1000. Och då tänker jag att om vi köper den, då kommer vi inte ha råd med något annat senare. Så vi får köpa den lilla tvn för stunden. Så där. Och nu är bara $500 kvar. Så vi kan inte bygga så jättemycket mer. Men jag tänker att vi måste ha en säng trots allt. Det är väldigt viktigt. Så jag söker på säng och så väljer vi ut en bra säng här. Jag vill ha den här stora vackra sängen, men vi har inte råd, så vi får köpa den här. Och så får vi jobba in mer pengar inför nästa episod av Bloxburg. Men där sätter vi ut den. Och så behöver vi nog en toalett också, så vi köper en toalett. Och nu har vi knappt några pengar kvar här. Men det är okej, vi har $68. Och det är perfekt för att köpa lite toapapper, vilket kan vara bra att ha en massa god toa. Så där, och nu har vi faktiskt slut på pengar och då kan vi inte köpa något mer till vårt hus. Så vi får nöja oss med så här för stunden, här är utsidan. Och så öppnar vi dörren då och checkar in här inne, kolla här ja. Ska vi stänga av och sätta på lampan? Ja, det funkar. Och här är det lite mysigt på, i vardagsrummet. Vi ska också skaffa något så här matställe här som man kan äta. Och så tänker jag att det kan gå direkt till köket om vi bygger ut det där. Och sen i mitt vardagsrum här så måste vi såklart skaffa en dator och lite sån saker. Men för stunden hade vi bara råd med en säng så vi kan gå och lägga oss när vi vill. Vilket är lite viktigare och mer prioriterat än annat. Men jag ska försöka skaffa mer pengar inför nästa episod så kan vi göra lite mer och bygga mer. Men jag tror faktiskt att det här är det perfekta tillfället att avsluta dagens episod av Bloxburg. Jag hoppas ni tyckte om den. Lämna gärna en like på videon om ni gjorde det. Och glöm inte att prenumerera och klicka på bjällan om ni vill se mer av mina videos. Så hörs vi i nästa. Hej då!